Hemma hos Siv börjar frumiddagen i en trevlig ton. Maria och Gunilla verkar ha kommit över gammalt groll. Men det visade sig att Gunilla inte hade glömt Marias utspel. Tror du att du kan forgive? Jag har aldrig hört det ordet. Jag har aldrig hört ordet förlåt. För jag tror inte att det finns i Marias vokabulär. Det hade varit så lätt att säga, ring upp mig och säga, Gunilla för skjutsingen. Jag vill inte säga något illa om ditt hus. Förlåt mig att det blev så tokigt som det blev. Då var jag den första som förlåter. Förlåt att jag gjorde det till dig. Och jag vet att du kommer ihåg det nu, att jag sa att jag ringde till dig. Och du vet att jag har ringt till dig, för du har själv sagt att du var i New York. Ja, du har ringt till mig, men jag har aldrig pratat med dig. Nej, och jag lämnade kanske 5-6 meddelanden. Jag har aldrig pratat med dig dock. Nej, jag vet, för du ville inte ringa tillbaka. Så jag fick aldrig den chansen att förklara. Och det var jättetråkigt att du inte gjorde det. För då hade du inte behövt resultera i det här. Efter att du hade burit dig så fruktansvärt illa åt i mitt hem. För jag har inte så fint hus som... Jag är chockad. Wow, can this happen? Jag älskar dig, Gunilla. Vad gör hon? Why is she going on and on like the fucking rabbit wheel? Or the hamster wheel? Get off of it. Nej, vet du vad jag ska göra nu? Jag tycker att det är jättetrevligt att jag har träffat dig. Men jag tänker gå hem nu. Eftersom du är så mycket bättre än det jag. Det är jag inte. Enligt dig själv. Nej, så tänker jag gå det. Nu. I'm just trying to figure it out. Vad vill du att hon ska göra för att vi kan move forward? Kan man säga förlåt? Om du hade sagt det från början. Ja, det sa jag från början när jag ringde till dig. Ska jag lämna er två och gå upp och preparera? Så kan ni kanske ha en så här private conversation. Så kan jag gå upp och göra klart där. Det är så kul om vi inte bråkade. Verkligen hade det trevligt. Alltså, du hade bara varit trevlig mot mig om jag hade bott i ett sånt här hus. Jag går upp och finns här bara lite kvar. Jag hoppas du stannar. Jag går bara upp så kommer jag ner. Är det lugnt? Är det okej? Okej. Gunilla, jag ville förklara det för dig. Att jag struntar i din hus, i din matta, i din... Jag var inte ute efter det. Jag var ute efter att träffa alla andra fruar. Jag var inte ute efter något jäkla... Nej, för du måste väl ändå erkänna att du vill egentligen absolut inte vara min vän. Men att du måste... Eller åtminstone behöver inte vara min vän. Men åtminstone vara vänskaplig mot mig. Det tänker jag vara. Jag har inget agg. Jag tror inte att du vill det. Men det är ju dina ord då. Jag kan inte mer än att säga förlåt, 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 Gunilla. Om jag sårade dina känslor. Ingenting var menat av att jag var ute efter att göra dig illa eller såra dig på något sätt. Hur vill du att vi ska gå vidare? Jag önskar att du kan acceptera min forgiveness. Och det skulle kännas jäkligt skönt att få hoppa in i min bil och veta, okej, hon har förlåtit mig. Och jag ryser. Jag vet att du... kanske känner inte lite på henne. Ge mig en chans, Gunilla. Så du tror kanske att vi kan bli vänner? Ja, och jag hoppas jag behöver ha dig som en vän. De andra var biroller till dig. Det är faktiskt sanning. Och jag är liksom, men jag önskar också att jag hade tagit ett samtal. Faktiskt. Jag är glad att hon spoke from her heart. Hon var ju ledsen. Alltså ärligt. Över det som har hänt. Hon sa förlåt 3 gånger. Och vem är jag som inte förlåter? Det är klart jag förlåter henne. Hon är underbar. Vi kommer att bli mycket goda vänner, tror jag. Så att om jag har sagt någonting illa innan så får Maria förlåt mig. Siv! Här är jag. Vad är det, Gunilla? Att du skulle ta en bild på oss. Vi har blivit vänner igen nu. Life is too short. Vänta, jag måste bara... Men vad skönt. Det här är jättekul. Det är jättebra. Nu kommer jag aldrig att prata med om det här mer. Nej. Jag har accepted for apology. Mm. Jag har absolut förlåtit dig. Och jag kommer aldrig att dra upp det mer. Inte hur många flaskor champagne. Det här spelar ingen roll. Nej, men nu går vi upp och dricker. Okej, vi går in och äter. Jag var jätterolig. Jag vet att jag och Gunilla kommer... Fast vi är crazy people så är vi ändå... svenskar och vi har väldigt mycket gemensamt. Jag tror vi har ganska lika kvaliteter som människor och som mamma och en förälder och dotter och vän och allt det där. We're ready to have fun.
För det första så vill jag höja ett glas till vår förnyade vänskap. Den vänskap som jag alltid har velat haft med dig, Maria. Och att omringa sig med äkta vänner istället för ytliga vänner. Det är någonting som jag lever för. Att hitta dessa vänner. Och det tror jag att jag har funnit ikväll. Mm. Jag har funnit en äkta vän i Maria. Och funnit en äkta vän i sig. Jättebra. Skål. Jättefint tal. Well said. In English, I have to say. Thank well you. Said. Perfect. Group hug. Det är perfekt det här. Vad härligt. Jag är jättelycklig för det blev så bra med Maria och mig. Det var ju fantastiskt det som hände. Kvällen hade inte kunnat bli mer lyckad än vad den blev. Och Siv, hon var ju cool, alltså, definitivt. Lite udda men cool. Bra. Så jag älskar att jag och Gunilla har blivit vänner. Jättekul att träffa Bomullstussen som jag alltid kommer att kalla henne nu, men what? Och lyckat. Jättelyckat. Vi är definitivt de tre musketöserna. Gud, vilken bra kväll! Perfect end to a perfect evening. Med svensk holvifruar. Så jag säger bara... Woohoo! Skål allihopa.